Mitt namn är William von Hofsten och jag är en av tre arrangörer för livet Drömmen om Sankt Hera. De andra är Erika Eriksson och Simon Smedia som tyvärr inte kan vara med oss idag. Med Drömmen om Sankt Hera, när vi började den här kampanjen för 2 år sedan, så siktade vi att göra ett annorlunda fantasy live och vända lite på de vanliga fantasy-normer vi ser inom fiktion och dylikt. Så vi har alverna som är ett förslavat folk, de lever inte längre i sina fina byggnader och vet allting, de är slavar och kan inte sitt eget språk. Vi har orcher som har upptäckt ångan och bygger ångmaskiner och små prylar som gör saker åt dem. Men även så har vi tagit avstånd ifrån könsnormer i fiktionen och vi jobbar för att ha en helt jämställd värld på alla sätt och vis. Och alla raser är jämställda, det finns inga raser som har några typer av könsnormer, utan normerna ligger på andra håll, mellan länder och religioner och var man kommer ifrån i de olika kulturerna. Vi har även en väldigt levande värld som vi gärna skapar tillsammans med våra deltagare. Där du kan fylla i ett formulär och skicka in till oss med en ras som du har jobbat på länge och tänkt på att den här rasen skulle vilja spela. Eller den här stammen eller kulturen som inte har funnits på länge. Vi har ett formulär som du skickar in till oss och så går vi igenom det. Har möten med deltagare och skapar den här. Vi har flera deltagarskapade raser redan och kulturer. Och vi satsar mycket på att skapa en levande värld tillsammans med er. Vi fick under förra året en del problem, men också väldigt mycket roligt. Vi upptäckte pyroteknik och det var väldigt kul. Simons Media som inte här myntade vårt arrangörsmotto som är bang for buck. Att vi vill ge våra deltagare rejält med valuta för pengarna. Både i bokstavligen talat bang for buck, men även i upplevelser och ett live som ger den här adrenalinkicken och mystiken som man alltid har velat ha. Som ni såg på bilden tidigare så är det 16-19 juli i Moriaberg i Medeltidsby i Tumba i Stockholm. Så det är centralt på grund av 4 dagar. Vi kommer även ha några obligatoriska workshops på off-dagen, torsdagen där innan livet börjar. För att alla ska kunna sätta sig in i världen ordentligt. Det är väl vad vi gör att säga för oss. Vi kommer stå här sen efter presentationen. Kom gärna och prata med oss och så kan vi diskutera vad ni vill spela för någonting. Tack så mycket.